hejsan. Mitt namn är 30 sekunders coachen och jag ska nu berätta lite om konceptet 30 sekunders coachen för er. Vad är då 30 sekunders coachen? Jo, det ska jag säga att 30 sekunders coachen, det är ett coachingföretag som hjälper dig att nå mer dit där du vill vara än där du är idag. För jag tror att du, ung som gammal och stark som ful, kan nå högre. För det är ju så i livet, precis som i näringslivet, att man... Jo, det är som en flod. Och om man inte kämpar för att ro och ta sig framåt, så kommer man att falla tillbaka igen. Och det är inte bra att man faller tillbaka. Nu har vi tyvärr inte mer tid för idag. Men imorgon så kommer Kevin, min kollega som har hand om Business Strategic Development Marketing, att prata med er om hur man gör sitt företag bättre. Missa inte detta imorgon.